Vad är Winning Smile för dig? Ett Winning Smile för mig, det är att eh, våga anta utmaningar och när man väl har bestämt sig för ett mål jobba stenhårt för det. För jag vill inte vara oförberedd när jag väl står på startlinjen utan då vill jag kunna känna trygghet att jag har gjort allt i min makt för att prestera just där och då. Och då är det mycket lättare att stå där med ett leende på läpparna också när man känner sig trygg. Och det är superviktigt. Vad gör du för att hitta inspiration och motivation i ditt vardagliga liv? För mig handlar det om att sätta upp små och stora mål. Och just de små målen på väg mot det stora målet är väldigt viktigt för mig för att kunna känna tillfredsställelse och även mäta utveckling. Att jag gör saker rätt så att de små detaljerna, det är det som kommer få mig att lyckas när jag väl vill vara i form och när det är mästerskap kunna pricka formen just där och då. Kunna sätta de små tekniska bitarna. Har du alltid haft samma kämparglöd eller har du gjort någonting speciellt för att just få den? Nej, jag tror faktiskt att jag alltid har haft tävlingsinstinkten inom mig. Och sen har det som handlat om att förfina och kunna hantera just tävlingsviljan. För det är inte alltid som den är till bara gott. Det kan även skälpa en. Det är väldigt lätt att bli kritiskt, eh, lite för kritiskt granskande när, man, när jag vill vara duktig i allt som jag gör. Det gäller att kunna slappna av också emellanåt. Men jag är otroligt glad över den tävlingsinstinkt som jag har och det är något som jag verkligen försöker vårda. Hur gör du för att hitta motivation när det kanske inte alltid går som det ska? När man har fått lite hinder eller lite motgångar, hur får man energi då och tar sig tillbaka? Ja, det gäller att inte se det som hinder utan se det som utmaningar istället. Jag vet att klarar jag en utmaning så kommer jag verkligen att gå stärkt ur den. Det är är bra för självförtroendet. Och sen gäller det att vara nyfiken och prova lite nya vägar för att kunna nå målet. För det är inte alltid spikrakt, vägen fram till medaljerna. Utan det kommer komma utmaningar på vägen. Men det gäller att ta dem på rätt sätt. Se det positiva i det hela. Att nu får jag chans att utvecklas ännu mer och samla på mig ännu mera erfarenheter. Det är superviktigt. Är det någon som du ser upp till eller som du har valt att insp hitta inspiration av? Ja, det är ingen speciell person som jag haft som idol så där. Visst, jag har sett upp till Per Elofsson och Lina Andersson i och med att hon kom från Norrbotten. Om man nu tänker rent på skidåkare. Men annars så inspireras jag väldigt mycket av personer i min närhet. Min mamma, mina mostrar. Det är starka förebilder för mig. Hur viktigt är det att vinna? Eller finns det andra saker som också kan motivera dig? Ja, absolut. Det är verkligen vägen mot, mot den där segern eller medaljen som är mödan värd. Det gäller att kunna njuta på vägen dit och där är de här små målen som jag pratade om tidigare otroligt viktiga. För det är som en orienteringstävling. Det är himla kul varenda gång man når en kontroll. Då blir man otroligt glad och det är något som man kämpar för under lång tid. Och är det till exempel en teknisk detalj så kan man kämpa och traggla med det flera månader. Och så när den väl sitter så då vet man hur mycket arbete som ligger bakom. Och så, samtidigt så är det bara ett steg på vägen mot det stora. Vad skulle du säga är det bästa med att använda en elektronisk eltandborste? Det är att jag blir mer effektiv på morgonen, definitivt. Ifall jag använder en vanlig tandborste då är det så lätt att jag, jag går omkring och borstar och sen ja, pysslar jag med annat. Medan med eltandborste så vet jag att det räcker med två minuter, 30 sekunder på varje sida och sen är jag färdig. Så det hjälper mig att kunna planera mitt liv ytterligare. Skulle du någonsin kunna fundera på att sluta använda en elektronisk eltanbörste? Nej, det är dåliga samvetet skulle nog komma över mig. För min tandläkare rekommenderar mig att använda och ja, Jag tycker att god munhygien är ett steg i att vara professionell idrottare, definitivt. Tack ska du ha!